Här vill jag påstå att den här sidan är lurendrejeri från början till slut. Jag påstår att husvagnen är byggd i USA och kostar ungefär 100 000 dollar. Hur kan man veta det? Hur kan du få reda på det? Vi kan nu titta först på den här sidan. Vi går först till information om sidan. Vi hittar inga kontaktuppgifter och det är ju lite underligt. Om det är så att någon vill utlysa en tävling. Tävlingar utlyses för det mesta i syftet att göra företaget eller föreningen eller sammanslutningen mera känd. Men här hittar vi ingenting som skulle bli mera känt. Att någon skulle donera bort så här stora summor så låter ju väldigt konstigt. Och att dessutom använda Facebook, för det finns ju många andra sätt att donera pengar om man har allt för mycket av det slaget. Hur gör jag då för att få bevis över mitt påstående? Jag kan ta en bild, vilken som helst. Jag går till alternativ och väljer ladda ner. Och då jag har laddat ner det så går jag till Google. I Google så väljer jag bilder. Jag kan söka med bild. Har jag webbadressen klistrar jag den, annars överför jag bilden och jag överför den bild som jag nyss hade laddat ner. Google hittade bilden och var den finns på olika sidor. Här hittar vi att den här bilden finns på mitt lilla hem. Men den finns också på Modern Tiny Living. Och vi ska ta en titt på i vilket sammanhang den finns där. Och den är väldigt vacker. Den vädjar till våra känslor så vi är kanske inte så kritiska då vi tittar på dylikt. Mycket riktigt, vi har Ohio och den är rätt så dyr. Ingenstans finns antydan om tävling. Ingenstans antydan om att den är gjord för europeiska vägar, än mindre svenska vägar. Vi kan ju gå igenom bloggen för att hitta någonting. Man kunde ju tänka sig att om det här företaget som säljer husvagnar, att de vill bli mera kända, så hade de säkert gärna sett att deras namn nämns i den här tävlingen, men ingenstans. Så här kan vi konstatera att det är skam. Varför har någon gjort sig besvär att söka upp dylika bilder, att skapa en Facebook-sida och börja samla in klickare? Vi ser här att vi har snart 50 000 intresserade som väldigt gärna ger sina kontaktuppgifter. Och det är någon som väldigt gärna köper alla dessa kontaktuppgifter. Och då dessa kontaktuppgifter är köpta på den här sidan, så då är det väldigt enkelt att ändra namnet Mitt lilla hem till vad som helst annat. Jag dyrkar Trump. Eller, ja, det kan vi aldrig veta. Och du har också glömt bort vad du har klickat på och kommer inte att upptäcka om mitt lilla hem ändrar namn. Så var försiktig vad du deltar i.